Comment? On n'en parlait pas. Car ça veut dire qu'il y a un intérimisme de football. Il dit que pour moi, je vais le laisser à l'heure. Pour moi, je vais le faire de ça. Et on donne ça. Il y a un peu de temps pour la suite du chien. För idag är det jag idag, men för det är så att idag ska jag lite bedriva vara med vår passar. Så jag har idag just bevittat vad just var kväll. Idag kväll, klockan 7, så drar jag rad igång. Alltså jag andra spelning. I Lidköping. Ni tror att det är dagens titel att vi ska dit idag, men det är inte. Den här titeln är en annan titel. För igår så kom Rasmus Kopsar från just Radarplossens automat. Men det var bara på kul och han blev en bra gång. Ja. Jag har varit här, så jag levde avslutningsfest. Idag håller jag här nere. Jag har vlogg på det. Det har inte gjort det någon gång. Jag har absolut vloggat på det. Varför inte? Och det är dagens titel var just att jag är utreadist. Jag gick på ett rev. Victoria. Victoria hade nyligen avslutningsfest i Dalarna i helgen. Missade den här boken. Och det ser bakom mig. Kanske så att jag har jättestora öron, men det har jag inte. Det är öron jag har. Min andra aktie på den sidan. Jag har aldrig blivit i kalender. Egentligen del av veckan och till min kalender. Nu är det april redan. Igår var det 1 april. Idag är det 2 april. Så idag ska jag och Rondon åka iväg. Jag sätter min bild på Rondons konto. Det som deras mat från de var i Lidköping igår kväll redan. De var där för att de skulle repa inför idag. Det är därför. Det kanske blir en sån dag sen då kanske. Nej, jag ska bara minna oss det. Men ni kanske undrar om de var ute på festen kanske. Det är jävligt lite om i alla fall. Inte så mycket, men lite grann i alla fall. Så här var att när jag gjorde en avslutningsfest var en tid för mig, det var Julia från Olsbergsskolan som gick förut. Jag gick förut innan gymnasiet, mest jag tindrade egentligen. Tindra vill inte skada mig, det jag säger egentligen. För det är vissa också en vill berätta. Typ, annars
jag mår dåligt av det. Då har jag ångest. Så det är därför jag pratar om det. Och dessutom så är det jättefint värde. Det var faktiskt jättefint. Det ser sig i mitt gamla rum. Faktiskt. Jag vet inte tyndras i det rum egentligen. Jag har inte sagt att jag tyndrar del i rum. Sen tillbaka. Jag bodde bara här. Så det är därför. Det var väldigt kul faktiskt på den festen. Faktiskt för att. Det var egentligen att festen som kommer att vara finklädd. Och det var ju såklart. Jag hade en vit klänning som var glittrig. Faktiskt. Det var väldigt fint. Alltså det var perfekt. Och jag frågade om Emilia kunde sminka mig. Emilia då är min svägerska efter det. Jag har så ut sig. Det är 3 år sedan. Och hon sminkade mig och är min klasskompis och för detta kollega till mig. Isabel Sara som är där. Och hon sminkade oss, mig och henne. Först mig och sen henne. Och sen åkte vi tillsammans, jag och Isabel, med min mamma. Ni är inte allrödan, så ligger han här i leran. Jag råkade till någon igen. Under mina personalen. Och så är det kul med det också. Jag har alltså tagit lite bilder och pratat med och så här, med våra lärare och klasskompisar och sånt där. Och jag har gett med Ros av en klasskompis, klasspodist. Jemelin. Och jag har på det smak jag fast jag har glömt. Efter att ha tagit bilder och pratat där fick vi prata och inre och sådana saker. Och hade käkat på maten. Och efter det så, efter käkat så dansade vi. Och så. Fästet enkelt. Och sen efter så åkte jag hem därifrån. Och sen några dagar efter så då tackade jag henne för mig. Och hon berättade om vad hon hade varit på gymnasiet. Och det var inget enkelt val för mig. Det är självklart. För jag vill ju. Och då frågade hon mig. Efter att jag hade frågat Jesper om. Han valde faktiskt Partille då. Partille. Sen frågade han mig. Jag gav lärare. Kristina Lindholm och Kristina Stenberg. Jag tar med Kristina. Jag heter också Kristina. Jag vet inte om hon säger. Anna, Victoria, Kristina, Stark, det heter jag. Sådär tre namnsaker. Jag hade fem namnsaker som jag sagt innan. Och hur var det för mig då? Jag tror jag hade valt för gymnasium. Berättade jag det att jag. Jag hade varit i Lerums gymnasium, eller här i Lerum. Att jag ville gå i handel och sådär. Jag älskar handel, det är fantastiskt tycker jag. Och så efter precis så fick vi här ett halsband som kanske kunskapsepiletter och vad. Och sen fick det jag, och sen så
kriget i våras. De har en lagbäckerhem. Här är jag som var. Och sen Sanna och var 14 så tog vi en bror. Det är en stor bror. Stunden. Och sen efter det så var hösten samma år så började på gymnasiet. Först i Häcken och sen fick vi ner till Eka. Jag och min mentor Maria på något vis bestämde att vi skulle börja starta Skafia. Men jag lurar för att vi flyttade ner till Eka. På så sätt så är det egentligen sån här och det här i stan. Med avslutningsfest, faktiskt den festen som jag gick på. Jag har haft några olika balar, men då... men det största balen som jag har haft med om det var studentbalen. Och den var i Göteborg faktiskt. Och den kommer nästa gång som råd faktiskt. Och det är faktiskt nästa råd som kommer faktiskt. Victoria hade studentbal. I ett borg i Valand typ. Ja, i Valand som ligger därför Victoria har ett sånt barn i Valand i som ligger i ett borg typ. Så missade den bloggen. Och det kom längre fram för den gick på innesin jag tog studenten. Och sen vi gymnasiet. Och sen flyttade jag upp till det är inte Dagda Vassnet som jag var på nu. Med den underhåller jag det. Nu ska jag vad jag säger då till er. För nu känner jag att det räcker. Och jag, om jag känner jag mig så kommer det självklart. Idag är det vårt besvar för min del. Och handling och sånt där. Och sen att vara hemma i lägenheten. Jag tror att jag är hemma i säkerhet. Glömde jag sa. Jag ser inte var någonstans jag bor. Och sen ska jag bara fika igen ikväll halv sju. Jag vill ta det men det är därför jag har inte pratat. Faktiskt. Det är här igen. Och så ena till imorgon. Så imorgon är det bowling, men i just den som oss. Och idag jag skriver idag på min vårdbasar som idag kväll så ska jag också Rångedal iväg till Lidköping. De är säkert där på Trafande. Jag tror att de står på hotell. Jag vet inte, jag vill se. Men det är inte så om jag uppdaterar mig vad jag har uppdaterat på en sida och Facebook just nu. Jag har själv tagit med mig på Facebook och Instagram. Så att jag har rådat också. Jag missar inte. Börja rådat på Instagram och Facebook. Hur ser jag inte ut? Så sköt om mer. Nästa råd är jag med Sundbarn. Den har lett där man är här idag nu. Och vi ses. Och god morgon.